Det här är en antenn som vi kallar GOA01. Den är väldigt robust, byggd i plast uteslutande, förutom dess fäste då, som är i aluminium och klammer i rostfritt. Den här antennen, den kan man då skruva fast på väggen med hjälp av de här hålen, eller så kan man då sätta den monterad på antennmast med ett väldigt kraftigt fäste. Det här är då alltså en MIMO-antenn som då primärt är avsedd för 3G och 4G, men den här täcker då samtliga GSM 3G och 4G-band utom Net1s LTE-band. Så den här täcker frekvensområdet mellan 700 upp till 2600 MHz. Och den har en antennvinst på ungefär 3,9 dBi och den är då runtomstrålande. Det här är en av de kanske robustaste antennerna vi har i vårt utbud för just 3G och 4G. En väldigt praktisk antenn som tål tuffa tag.